den är faktiskt väldigt skön att börja morgonen med. Klockan är 09:19 och Chloe och Amanda sover. Hillary håller telefonen och Robin sover. Och jag har typ gått en morgonpromenad med mig. Men jag tänkte vi skulle börja den här dagen och göra så här lite tvärtom. För igår så gjorde jag en kladdkaka ganska sent så barnen får gärna smaka på den. Och då tänker jag att de ska få det till frukost. För vem vill inte ha kladdkaka till frukost? Det vill mina barn ha. Det är söndag och efter midsommar. Ni får gärna kommentera vad ni gjorde på midsommar. Om ni hade vad ni hade för väder och om det var en bra midsommar. Vi valde att inte filma på midsommar för att vi var med massa vänner som inte håller på med YouTube. Ibland känner man faktiskt att man vill vara lite anonym. Men det var jättetrevligt, det var jättefint väder. Och ja, men det hade varit jättebra. Så det var lugnt. Men idag, planen idag är att vi ska gå till stallet om en stund. Så vi raka alla hästar. För att alla hästar har extremt mycket päls. Och nästa helg ska vi tävla. Och då är det ganska skönt om hästarna inte har massa päls. De blir så svettiga när det är varmt. Så det ska vi göra. Men nu ska jag göra frukost. Morgon. God morgon, mamma. Mm. Kladdkakan var igår. Den var god. Jättegod. Och ni ska få lite frukost. Va? Ja, som tvärtom då idag. Men jag kommer få ont i magen. Ja, det är sant. Men du kan väl äta mackan under tiden så du äter kladdkakan då? Mm, det är inte gott. Macka och kladdkaka. Okej, okay. Du är så förnuftig. Ja, tror du Amanda och hade Amanda och Chloe vaknat? Nej, Chloe ligger så här. Och Amanda är söt. Ja, Sten sover. Åh, nej, du är typ sin mat. Hon var så duktig. Du är typ all din mat. Du är din mat. Mm. Du är duktig tjej. Alldeles blöt inte. Okej, hur var det att äta kanelbullar till frukost? Inte så här. Kladdkaka till frukost då? Bra. Tyckte du, Chloe? Jag har inte ätit någon macka ens. Nej, ingen macka ens. Tror ni inte att ni får ont i magen nu då att äta kanelbullar? Kladdkaka till frukost? Nej. Inte jag så på bordet, har pappa sagt. Vadå? Vem gjorde du så då? Du eller Hailey. Det var nog Hailey då. Oh, ja. Oj då. Så att outfit då då? My Christmas. Dear Christmas. A little snow. Längtar ni redan efter julen igen? Ja. Då får mamma present. Men sommaren är ändå härligast. Ja, även när det är molnigt. Mm. En död pappalompa igen. Och vi begraver den. Mm. Ni ser. Den ligger här. Mm. Ja, under stenen, ja. Vad bra. Där. Då har den en bra begravningsplats. Hailey, du Hailey, vi har ju en ganska stor YouTube-kanal. Och när man har en stor YouTube-kanal så kan man ju påverka väldigt mycket. Och vad vill vi berätta nu då? Att den här blomman. Den som är rosa. Rosa, och vit. Fingerborgsblomma heter jag. Ja. De är jätte. Så om jag typ rör på dem. Du får inte röra på dem. Du måste sätta händerna super noga. Så de är jättegiftiga. Nu, då måste man kuta in och bara. Ja. För om man får i sig en sån så kan man faktiskt dö. Så att det är bra att veta. Tänk på det. Fingerborgsblomma. Inte röra. Men mamma, sen har det kommit smultron här. Mm. Kan man tala om då? Ja, det kan man. Ja. Bara inte den där blomman. Nu har vi gått i stället. Beckis, kan du raka bort all päls idag? Snygg frippa ändå. Du är alldeles krullig i pälsen. Du är alldeles krullig. Med tofsan också. Är det här frippan du gör med dig? Vad med Amanda? Hon var inte så pälsig. Inga ränder nu. Jag tycker att det är allmänt.
Han var pälsig, hörni. Den här, ja. Bäcksson, vet du. Amanda, hon har bra teknik. Hon kör svårklippartekniken. Lite till din syster på de här bra ställena. Ja. Jo, nu får du nog vara med lite där så du också får klippa. Eller inte för högt nu då. Här kan man vara lite kyckliga. Här kan man vara lite försiktig. Nu ska han flya sig. Jag ska luta den inte trampar i blod. Du vet vad jag ska göra. Kiss. Kolla vad fin det blev. Och så fick han såna här fina hjärtan. Och en stjärna. Wow. Nu ser du snabb ut. Så, oj, jag är inte så med. Nu har jag tvättat tre hästar. Jag har tvättat en lastbil för jag ska in på strejken på tisdag. Och lämnat grejer i den stora lastbilen. Så nu känner jag att jag mest bara vill gräva mig ett hål och gå och lägga mig. För jag är dödstrött och det ösregnar. Men det blir väldigt, väldigt bra. Så att den här, den är ju stripad. Vår stora lastbil. Där. Men nu ska vi stripa den lilla. För den har inga stripningar. Så den har jag precis stått och handtvättat. Hoppas att den är lagom ren. Så vi ska få massa fina dekaler och sponsorer och allting. Men jag inser nu att vi kanske behöver köpa en ny lastbil. För de måste ha samma färg. Nu skär det ju sig. Ja. Den röda var fint. Rött och silver. Nej, jag gillar min gul. Ja, nu åker vi hem. Andy, är du duktig på att göra tricks? Jag vill se om ni kan göra en tricks då. Snurra. Nej, du. Snurra. Snurra. Du kan snurra. Snurra. Ja, duktig. Ligg. Ja, duktig. Det kan. Jag tycker det är bra att lära. Hon kan ju den skälla. Men jag vill inte nu. Nu har du ingen godis. Mår du bra? Ja, det tror jag gör. Ska vi på spa imorgon? Tumma upp om ni vill att vi ska vlogga på spat. Får man det? Nej, men vi kan vlogga lite vid sidan om. Lite vlogg kan vi göra. De som har missat det. Nu har ju vi köksbord. Kolla vad fint det blev. Med gurkgröna stolar. Jag köpte stolar som är samma färg som den. Det tycker jag var fint. Jag tycker det blir jättebra. Ja. Har ni sett vad fint Mandy sitter här när det äter? Hon tycker inte alls. Nej, hon tycker inte. Det är bara att sitta med. Hon är så redig. Hon har en egen stol. Och du visste att jag blev mamma. Ska du åka till mamma och morfar idag? För vad ska vi göra imorgon, Chloe? Gå på spa. Till Marstrand. Yes. Det gjorde jag inte förra gången. Det var mycket tråkigare. Mm. Men nu ska vi åka på spa. På Marstrand är bättre. Och jag ska bara åka med mamma en dag till Marstrand. Mm. Utan hej och pappa. Vi åker upp till Spanien med hästarna. Det tycker jag. Då ska vi sova 100 000 miljoner dagar. Och Jenny. Det blir bra. På Marsta. Ni ska bara sova en dag. Ni ska sova 1000 dagar. Okej. Okay. Ni ska två ska sova en dag. Då kan ni hem sen. Vad nu? Det kan vara en väldigt...
Visste ni där jag stod där och smygfilma? Jo. Du såg ganska mycket att smygfilma faktiskt. Tycker du Bäckis blir fin idag när vi rakar han? Ja. Visst blir Bäckis fin idag när vi rakar han? Jättefin. Och det blir Dolly och Shaggy med? Ja, han blir jättefin. Och Dolly. Dolly vill vi på och borsta tänderna. Va? Dolly vill vi på och borsta tänderna. Ja. Det är bra det. Ja. Ska jag sluta blogga sen? Ja. Borsta då? Jag vill inte lägga in tandkrämen också. Hallå, Shaggy. Så du bor här, Shaggy? Ja, det gör jag. Jag flyttar dit i huset nu. Så då. Men de passar det. Jag ska lägga mig nu. 1, 2, 3, 4. Jag är en part i Mira. Alltså det är inte lätt att försöka göra film här. Du gör fläta. Hallå Tuptis. Hej. Ska du säga tack och hej då idag eller? Nej, just det. Jag ska bara säga en sak till. Mamma och Lena Mandy och mormor. Och det var det roligaste. Att du åker till Marstan och fotbadar i Urkult imorgon. Det är därför att jag ska... Så. Tack och hej och leva fast dig. Hej då! Glöm inte att tumma upp och kommentera. Missa ingenting. Ha en jättefin dag. Hej då! Hej då! Jag kan inte ligga i kors med ben, men det gör jätteont. Nu ska vi då gå och lägga oss. Lycka. Vad blir det imorgon då? Spa! Glöm inte att tumma upp, kommentera och prenumerera. Så missar ni ingenting. Ha en jättefin dag. Alltså, det känns så konstigt att säga nu är det kväll. Men det är kväll. Klockan är typ 10. Om det är någonting jag älskar med Sverige så är det just det här ljuset på sommaren. Jag kan tänka mig Norrland där det är så här ljust dygnet runt. Alltså det är så underbart. Samtidigt som jag hatar mörkret. Lite tve. Lite tvetydligt. Oj. Konstig slinga var här. Ljus den var. Men nu är det dags att avsluta den här vloggen. Imorgon ska vi på spa. Och då kommer jag ju filma. Såklart. Barnen sover nu. Och då är det inte så roligt att filma. Vi ska också gå och lägga oss strax. Kolla lite på någon serie. Och sådär. Men det finns så många roliga spa-videor som vi har gjort. Så kika gärna på dem om ni vill. Det är bara söka på familjen Reinhold, typ barn på spa. Jag tror vi har massa videor som har väldigt många views. Views. Men hoppas att ni har ett härligt sommarlov. Och ni som inte gått på semester nu, hoppas att ni gör det snart. Så ses vi i nästa video. Puss, puss.